Du tänkte, här i rymden ska de kanske kunna klara av det i alla fall. Men jag har inga båda med mig. Och det är klart, det går inte en kastbana som på jorden. Så det gör det lite lättare. Så när jag inte har några bollar så tog jag papper och knölade ihop det. Och ska se om jag kan klara av här fem pappersbollar. Oj, vad han flyger iväg. Oj. Oho, här får man jaga bollar. Oj, det var inte en boll. Det var min iPad. Alla. Det där första försöket gick inte så bra. Försök igen då. Försvinner så snabbt. Ta lite lättare. Men papper är ju så lätt så det flyger ju iväg. Det är ju luft här. Det cirkulerar lite grann. Så bollarna följer med. Det behövs inte mycket kraft för att man puttar till lite för kraftigt och så åker den iväg med väldigt fort. Oj, ja, det här gick ju lite bättre det här försöket i alla fall. Haha, titta, jag bollade fem stycken.